God morgon alla kastintresserade. Nu är jag uppe vid Rådasjön igen. Det gäller att passa på mellan stormarna som vi har här på västkusten. Och det är så här att idag, ja, nu är flödena oerhört stora här på hela västkusten. Och jag var tvungen till att retirera hit bort till bryggan där borta. Där vi har, där är ju ett domartorn här för roddtävlingarna och så. På att ställa spöna här. Jag kommer inte åt någon annanstans. Jag får stå här. Ni ser bryggan där mitt spö ligger. Det ska vara ungefär 50-70 centimeter ner till vattenytan. Och nu är det nästan, det är 7-8 centimeter kvar innan det går över kanten. Så det är oerhört mycket vatten här i sjön också. Jag vänder mig om. Ska visa er lite. Där borta brukar jag stå normalt. Men det går inte att komma ner i det nu. Det är alldeles för mycket vatten. Där är en liten fin strand som jag står på annars. Som ni vet, ni som tittar på mina små kastfilmer. Men som sagt, var lugnt, ganska lugnt och fint här. Vi har en sydvästlig vind så det blåser lite där borta vid Stensjön. Kommer det en svag blek sol också. Och det är ju inte fel. Men som sagt, var det stora mängder vatten som ska ut här så småningom. Nu ska jag kasta lite med den opalsexan som ligger där. Och en skadgetlina. Och prova min nya Berkeley skjutlina. Som jag la på häromdagen. Så det ska bli lite spännande att se hur den funkar här. Jag tror vi håller det. Det har inte kommit några gubbar här nu. De kanske dyker upp så småningom. Men vi håller det så länge. Ja, tack.